Mycket välkomna till Dalarna och den sjätte SM-kvartsfinalen mellan Leksands IF och Frölunda Hockey, som leder den här serien med 3-2 i matcher. Och det är klart att publiken är medveten om att den spelar en faktor. Här kör vi då. Leksands IF förstås i vitt hemmaställ, Frölunda i sitt rödgröna. Här kommer Sundin backen. Och returen är farlig och Filip Larsson tittar bakom sig när han har skjutit. Men han har i alla fall kontroll på den där pucken, eller åtminstone har han blockerat den. Kyligt spelat för Christian Folin mot skjut senast. Han är avklädd pucken, Leksand kan inte kontra in eller kan ta den. Pucken alltså, här har Gerinala möjlighet. Och då gör han mål igen! Han gör mål igen, Gerinala! Han sätter den återigen på Filip Larsson. Och det är ett ganska täckt skott från distans som får den där lilla klicken in i Tegera Arena att explodera. Den här seriens store målskytt. Jag rätt och för Lundqvist att lägga den på mål. Lasse Johansson inte riktigt ser den här. Unger Sörum tar emot pucken. Och den där studsar loss och Leksand kan kvittera! Leksand utnyttjar slumpen och kvitterar till 1-1. Bakom offensiv mållinje och Frölunda jobbar loss pucken och Sundin får chansen. Och då får Larsson svara för en vass räddning med benskyddet. Sen spelet öppnat sig för Albin Sundin. Det där är inte ett bra sätt att ha en tur att fånga upp den rackaren, utan göra grundjobbet. Behöver inte vara så superkren. Titta vilken fin mottagning. Oj, vilket otroligt läckert mål. Wow! Utan Leksand. Och Matt Cato som alltså tar emot bollen. Får pucken på volley. Och som hanterar situationen med att chippa in den i någon sorts... Det är Elias som gör sitt första byte för Leksand där 24, och han får försvara. Här är Klingberg, Larsson håller den och han ser till att det inte blir någon retur, Elia. Och därför har vi en signal. Grymt gjort av Frölunda här. Jag gillar det där. Bra spel, okej. Ja, det var det. Lindholm smyger upp Anton Lindholm och det är strålande räddning av Lasse Johansson. På den fina chansen från Anton Lindholm, Leksand med lägen för det tredje matchen. Som väntade in Olle Alsing Johansson en gång till. Och så Olle Alsing då, som matar den där. Längs blå linjen bara, och så kommer det avslutet! Och det är Felix Unger Sörum som gör att Leksand glider ifrån i detta viktiga skede i matchen. Linus Högberg står och tar emot den där, skrinnar sig i bättre läge. Det är en styrning framför kassen och Friberg bakom mål försöker valla pucken in via Filip Larsson i Leksands målet, men här är nu pucken under hemmalagets kontroll. Malte Strömball. Strömball tittar upp med pucken hos Leksand som kan kontra den i 2-1. Leksand det här, 2-1 situation. Karlberg för Oskar Lang! Lasse Johanssons strålande räddning, spratterglubbe. Och så får han upp blockhandsken och armen. Leksands Lindholm in och vinner pucken och Leksand bara lyfter på det där sättet. Det är för passning det kan bli. Max Werner kastar sig. Nu Lasse Johansson också, pucken går i mål! Har ni sett? Alla kastar sig! Och pucken går i en båge. Och det är jubel i Siljan. Det blir Patrik Norén istället. Ja, det fanns inte Lang. Lang gick inte ut som avlastare. Han stod kvar i mitten. Det blev ett problem direkt. Och Roma, når Halpkeväx och då är Frölunda bara två mål bakom. Jaden Halpkeväx från Mikael Roma. Och reduceringen kommer när det är 6,5 styrt kvar av den tredje perioden. Och Frölunda har nu Inala. Och Frölunda kommer igen. Åkning om den där. Jaden Halpkeväx med en enorm fart. Och han vinner också fram ett friläge. Larsson har hand om den. Edström, Friberg, Sundin, Pontus Johansson försvarar Verono. Och här Anton Johansson! Wow, vilket skott! Vilket spel, vilket pass. Verono för Anton Johansson. Ja, det är ett ruskigt fint mål, alltså. Det är ett ruskigt fint spel. Anton Johansson avslutar ju fenomenalt, men också passningsspel rakt upp till Verono. Det betyder att biljettförsäljningen, enligt informationen från Frölunda, kommer att öppna för match 7. För där är vi i kvartsfinalserien mellan Frölunda och Leksand. Ja. I övermorgon, vi har en match 7.